Så där, jag ska beräkna triangelns vinklar. Och då vet jag det att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så den vinkeln 2x plus den vinkeln som är 3x plus den där vinkeln som är 3x plus 4 grader tillsammans är 180 grader. Så jag har 2x plus 3x, det är 5x plus 3x, det blir 8x plus 4 grader är lika med 180 grader. Tar bort 4 grader från båda sidor så får du att 8 stycken x är lika med 176 grader. Jag dividerar med 8 på båda sidor. Sådär. 176 delat på 8 är då lika med 22. Så x är lika med 22 grader. Och det betyder ju att 2x är lika med 2 gånger 22. 2 gånger 22 grader som är lika med 44 grader. Så vinkeln A är 44 grader. Så vi kan skriva det här. Svar. Vinkeln A. A är 44 grader. Vinkeln B är 3x då, alltså 3 gånger 22 grader, alltså 66 grader, så 66 grader där. Och vinkeln C, det är då 3x plus 4 grader, alltså 3 gånger 22 grader plus 4. Det blir alltså 66 grader plus 4 grader, det vill säga 70 grader. Så vinkeln C är 70 grader. Så där har vi vinklarna för den där triangeln.